Jungfru Maria bebådelsedag firar vi i söndags i våra kyrkor. Men egentligen är ju den dagen imorgon, den 25 mars. Då är det 9 månader fram till jul. Och i dessa tider så behöver vi ju något att se fram emot, att gå igenom. Och våren har ju kommit. Det blir ljusare. Och just Jungfru Maria bebådelsedag handlar ju mycket om hoppet som kommer till oss. Och i berättelsen om Maria och ängeln så är det ju första ordet: var inte rädd, Maria. Var inte rädd. Och jag tror de orden behöver vi just nu i dessa coronatider för att höra: var inte rädd. För längst inne så bär vi väl ändå på rädslor. Hur ska det bli? Kommer jag bli sjuk? Mina nära och kära? Hur lång tid tar det? Och då behöver vi tillsammans tänka på detta ordet som Herren ger oss: var inte rädd. Och tänka framåt och se att det växer, det gror, och att vi ska igenom något tillsammans. Om detta får vi både hoppas på och be om. Och jag står här vid ikonen här i Sankt Eskil med Maria och Jesusbarnet i mitten som centrum. Och det är ju verkligen både ett tillfälle och en signal och budskap att titta på Jesus Kristus, fokusera mot Herren. Amen. Vi ber. Å Gud, du som sände din ängel med bud till Maria, lär oss av henne att lyssna i tro. Herre, du sa: var inte rädd. Ge oss både mod och hopp och tröst i dessa svåra tider. Säg du också till var och en av oss: var inte rädd. Herre, vi lägger våra liv i dina händer. Amen. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.